Det vi ska kolla in nu, det är tre stycken olika övningar som vi kan använda med pinne. Och den första övningen som vi kikar på, det är ett enkelt utfallssteg helt enkelt. Men det blir lite svårare med balans när man har pinnen över huvudet. Och det här är ju en jättebra övning där du tränar primärt ett ben i taget och framsida lår, vilket är väldigt viktigt inom alpin skidåkning. Den andra övningen som vi kikar på, den kallas för draken med pinne. Och här ställer det ju riktigt höga krav på just din balans, men också även på baksida, lår och rumpa. Ytterligare en muskel som är otroligt viktig, eller ytterligare ett parti som är otroligt viktigt inom alpin skidåkning, är ju bålen. Och här kan du se en ganska tuff övning med pinne där man gör sit-ups och ska transportera pinnen förbi fötterna. Men sen finns det också en liten enklare variant som man kan genomföra där ni kan jobba istället med pinnen mellan häl och rumpa just för att korta rörelseformet lite grann till en början. Lycka till med det där, så ses vi i backen.